Här har Schelin, bra vägspel igen den här gången med Lina Nilsson. Aslani och Nilsson. Inlägget där mot Sjögran som nickar i mål. Ja, vad härlig start. 1-0 efter 6,5 minut. Sjögrans 21:a landslagsmål. Och på huvudet, det är inte många hon har gjort med huvudet där. Ja, den statistiken har jag inte. Snyggt. Riktigt bra timing där. Kan man fundera lite på Gemma Face positioner i det där läget? Det ser ut som den... Ja, du ser hon pekar ju själv. Faye står kvar, menar du? Ja, men det är lite svårt att gå in som en båge, men det är ändå så långt utifrån. Ser Sjögrans löpning in där. På väg ut och hinner inte backa in helt enkelt. Det finns ju flera spelare också som ska följa med Sjögran i den där löpningen. De blir passiva, de skotska backarna. Hon smiter in bakom ryggen på dem. Här kommer Folkesson, men det är klart att det var nära straff för Skottland. Hanna Folkesson, Lotta Schelin, nu då Schelin. Tar lång tid på sig! Det går bra ändå! Lotta Schelin, 2-0 till Sverige och mål nummer 72. Jag inte ska gå härifrån utan att göra mål den här kvällen. Det går ju inte. Och vilket mål sen. Severson börjar med Folkessons fina passning också som bäddar för hon löper bra där, Lotta Schelin lurar bort den första backen. Och sen att hon får in den här emellan benen går det på backen. Ja, det är äkta sann glädje skulle jag vilja säga om det här. Och ni hörde ju själva hur det lät efter det här 2-0-målet. Det är inget vanligt 2-0-mål där som Lotta Schelin gör. Han är i alla fall där, men det spelar ingen roll. Han hade varit kul för Dahlqvist att göra mål. Men matchen är över. Sverige vinner gruppen och spelar VM i Kanada 2015. Efter att bara släppt in ett ynka litet fjuttmål på den här straffen på Fir Park i Skottland. Härligt! Nu är det klart. Ni åker till Kanada nästa sommar. Vad är det för känslor? Det är så himla härligt. Tackarna. Det är så att applåden, sista minuten, jag hör applåden. Att få se Lotta Schelin göra ännu ett mål alltså. Och Sjögran på huvudet och vara klara för VM. Vi har tjatat så mycket om det här. Det är bubblar. 10 raka vinster, 1 insläppt mål. Vad säger du om det här laget som kommer att åka till Kanada och VM-slutspel? Det kommer bli bättre. Det kommer mycket bättre. Du ska få springa iväg och fira med dem nu. Stort grattis, Pia. Tack.